Hej, då var det Per från Skog och Pengar här. Nu ska jag berätta för er hur mycket jag fick betalt för brännveden. För nu är den borta. Den är hämtad och nu väntar jag bara att få specifikationen på hur mycket brännved det var och hur mycket jag kommer få betalt. Och det ska jag berätta för er i det här avsnittet. Så häng med! Ja, då är det ju så att äntligen har ju den här specifikationen kommit på brännveden. Jag har ju fått exakt hur många FUB brännved som jag levererade och även då kunnat räkna ut vad priset blir. Så det ska jag berätta för er i den här videon. Exakt hur mycket brännved det var och på öret hur mycket jag får betalt för den. Jag tycker det faktiskt är ganska intressant att sprida den informationen, för att det ger ju fler skogsägare, och ofta skogsägare som bor på landsbygden eller har koppling till landsbygden, att tjäna pengar på sin skog. Och det ska man ju göra liksom så bra det går. På något vis så tjänar ju alla på det. Både samhället och skogsägaren. Så det tycker jag är bra. Och det är därför jag gör den här videon, för att sprida den informationen. Så att den blir lättillgänglig och att alla förstår vad de kan få betalt. Jag får väl inte maxbetalt egentligen i Sverige, utan jag tror att många kan få ännu mer betalt beroende på var man bor. Jag bor ju i Kalmar län och jag vet att närheten av Göteborgstrakten så får man ännu mer betalt. Kanske till och med flera hundra mer per kubikmeter brännved. Och den här informationen har jag ju då fått genom att jag är aktiv på det som heter Skogsforum och lyssnar även på deras podcast som kommer varje fredag. Och den heter ju Skogsfredag. Tänker jag kan väl länka till de där två i beskrivningen, så ni också får den där jättebra informationen som man får där med en gång och väldigt lättillgängligt. Så att det är lite tack vare dem som jag lyckas med det här. Och hur har jag gjort nu då för att komma fram till det här slutresultatet? Jo, jag gjorde helt enkelt så att jag ringde och mejlade till olika inköpare av brännved. Och då har man ju de vanliga skogsaktörerna liksom att vända sig till som är väletablerade. Men tack vare Skogsforum då så har jag ju fått reda på att man även kan kontakta de som har värmeverk och köper energived normalt sett och flisar och eldar. Så det var det jag gjorde. Jag kollade runt lite, vilka kan vara intresserade av att köpa brännved utav de som har värmeverk och kommunala energibolag och sådär. Så det var dem jag vände mig till och frågade runt. Så jag har väl frågat kanske 10 utav de vanliga aktörerna vad de betalar för brännved. Och jag har väl frågat kanske utav de här energivedsuppköparna från värmeverk och så, kanske 6-7 stycken skulle jag tro att jag letade reda på med hjälp av Eniro. Jag liksom bara kollade där och så kände jag ju till några värmeverk sedan innan. Och så ringde jag och mejlade dem och fick lite priser. Och då var det också så att det var inte alla som svarade. Så att de flesta av de stora vanliga skogsinköparna, de svarade faktiskt. Så det tycker jag var jättebra gjort. Och utav de här lite nya nu då som man kan köpa eller sälja energived till, så var det kanske hälften som svarade. Vissa kan ju inte eller får inte köpa av skogsägaren direkt. Men jag hade ju fått reda på att vissa gör det, och då är ju frågan fri. Det är ju bara att ställa den. Så det var vad jag gjorde och kontaktade de här olika då. Och då visade det ju sig att det är inte de traditionella som betalar bäst för brännveden, utan det är de andra nya aktörerna på marknaden. Och det är ju de som har hjälpt till att driva upp priset så att vi nu kan få bättre betalt för brännveden. Så det blev faktiskt så att jag valde att sälja till såklart den som betalade bäst. Efter att ha frågat och fått in kanske vad kan det blivit, en drygt 10 prisuppgifter i alla fall. Så blev det ju så att jag valde en av de nya leverantörerna, för de betalade bäst. Så enkelt är det ju. Och jag ska alldeles strax här berätta om hur mycket jag fick betalt.
Och jag tänkte också jag skulle i den här energivedsfilmen eller brännvedsfilmen också ta med lite andra aspekter. Och det är därför jag är ute och går här i min skog. För att jag tänkte jag skulle visa ett speciellt träd som man kan ha lite brännvedsdiskussion kring. Och det har jag här om en liten stund när vi är ute och går här. Så det tänkte jag att jag ska visa också. Och jag har en liten bit kvar att gå här så jag tror jag pausar lite. Ja, jag kom ju på här att på vägen till det där trädet här så har jag ju ett gammalt experiment som jag kunde berätta lite om. Det var väl inte så där jättelyckat, men jag har provat att ha linderödsgrisar som markberedare. Och det hade jag faktiskt här på det här området nu. Jag ska vända mig om. Så ser vi det här bakom mig här. Så här inne gick mina linderödsgrisar och markberedde. Och det var väl lite för få grisar på för stor yta. Men de bökade runt väldigt bra ändå. Och så bodde de i den här kojan som ni ser här någonstans bakom mig, va. Så de fick lite tak över huvudet och kunde krypa in där. Och så var det strött med halm där inne. Och så hade jag elstängsel runt. Och så fick man ju ner här och se till dem flera gånger om dagen. Ge dem vatten och ge dem lite extra mat också fick de ju. Ska se om vi kan se den där kojan lite närmare här. Det har ju växt upp här lite nu så det kommer ju skog i alla fall. Men här är den här kojan då där de bodde. Så det är bara plank och ett plåttak. Så kunde de bo där inne. Det var lite spännande experiment faktiskt. Så att jag hade väl 3 eller 4 grisar här nere tror jag det var. Så att, och så länge det är el i trån så går de inte ut. Men när elen försvann, då gick de ut. Så där fick jag prova det också. Ja, nu börjar vi närma oss det här trädet jag skulle visa. Ja, trädet vi ska titta på, det är ju den här stora granen som står där borta. Som är helt död. Ska se här om vi kan få in den någonting i den här bilden där. Där ser vi den. Den är ju död och har varit det ett bra tag. Och vi ska ta och röra oss lite närmare den här granen och komma in på den så vi ser hur stor den är på riktigt. Ja, det här är ju en gammal kohage som vi är och går i nu. Och så det har ju varit betesmark i många år. Och det här jag går på nu det är faktiskt en gammal väg som har gått till en åker. Som inte brukas längre men jag har valt att försöka hålla den öppen. För jag tycker det är ett trevligt inslag i skogen och se de här minnena från förr. Och det är ju inte så stora ytor det handlar om egentligen. Så att, vad ska vi se här, den här åken här då som vi kommer fram till här nu. Ni ser den är inte stor. Det är uppe i kanten där. Och så går det bara ner till träden där nere och den här stora granen som vi är på väg till nu. Och det är ju ofta så när man ser träd på lite längre håll att så stora ser de ju inte ut. Men när man väl står där med sågen eller ska titta på dem så inser man att det är ganska rejäla dimensioner. Och så är det ju faktiskt med den här gamla granen också när man kommer in på den. Så har den rätt betydande storlek faktiskt. Man kommer in här nu så ser ni alltså det är ingen liten bit. Den är faktiskt jättestor. Jag ska lägga handen på här med som jag brukar göra för att få lite begrepp om. Jag får ju knappt inte in. Där ser man hur stor den är, va? Och sen om man ska titta uppåt här då så ser man ju att det är väldigt rejält grenverk här uppåt. Så att den här granen har ju
stått här i ganska många år. Skulle ju tippa på att den är säkert den har säkert vuxit jättefort, men närmare 150 år kanske den är i alla fall. Och det var faktiskt så att när jag avverkade det här området så stod det 2 sådana här jättegranar här. Men till slut så blev det så att jag valde att spara en av dem. Och det blev den här. Och då var ju den var ju fullt frisk. Så att den hade inga tecken på granbarkborreangrepp. Men det gick ganska fort sen efter avverkningen så dog den här. Och jag har ju valt att låta den stå kvar. Och det var ju inga större bekymmer för mig egentligen. Jag tycker om det här stora granen som står här som ett minnesmärke. Men många av de här gamla träden blir ju i ett utsatt läge nu när vi har väldigt höga priser på brännved. För att den här bjässen som står här bredvid mig, den innehåller ju ganska många kubikmeter brännved om man vill ha den till det. Och då är frågan, varför ska jag inte tjäna pengar på den här, utan varför ska jag spara den? Jo, det finns ju massor med skäl. Biologisk mångfald och att det finns otroligt många värden för det här gamla trädet att stå kvar. Men samtidigt så driver jag ett företag och ett företag drivs på ekonomiska premisser. Så att då skulle man kunna hugga ner den här och få ganska mycket betalt nu när brännvedspriset är så högt. Jag kommer inte att hugga ner den här och göra brännved av den, utan den kommer få stå här. Och så småningom så kommer den ju trilla omkull och kanske till och med ligga i vägen, och möjligtvis då att jag kapar upp den så jag kan köra förbi den, men låter den ligga kvar i sina beståndsdelar. Och här är det ju faktiskt ny skog på gång på det här hygget här. Det står det en liten gran här och växer. Och flera här, och kommer mycket björk här också. Här har vi någon gran och någon liten tall som ligger böjd där i snön. Så här är det ju skog på gång. Så, då tänkte jag att det är väl äntligen dags att redovisa hur mycket jag fick betalt för den här brännveden som jag sålde. Och det ska jag naturligtvis göra, och jag har ju såklart som jag brukar med en liten fusklapp så att jag kan säga rätt siffror. Den har jag här i fickan så jag ska ta fram den. Men jag vet ju i alla fall hur många kubikmeter som jag levererade. Och jag sålde ju det här alltså till ett energibolag för att de betalade bäst. Så att det är inga konstigheter med det. Och mängden fubb som jag levererade, det var en proppfull bil med släp. Så det var faktiskt, det var 60,24 kubikmeter. Så den var ganska vällastad, men det är ju inte så tung ved det här. Och den springande punkten, hur mycket per kubikmeter fick jag betalt för brännveden? Jo, hela 620 kronor. Och det är jag supernöjd med. Det tycker jag är fantastiskt bra betalt. Och det gjorde liksom att det här arbetet var värt det. Att ringa runt och fråga, och då fick man lite lön för mödan tycker jag. Och då kan man undra liksom, men hur mycket är det där egentligen då? Liksom, vad är skillnaden? Ja, man kan säga att på de priserna jag fick in så varierade det då från runt 400 kronor upp till de här 620. Så det var ganska stor skillnad. Och jag har även roat mig med att titta tillbaka lite då. Hur mycket fick man några år tillbaka i tiden betalt för brännveden, och vad är skillnaden? Jo, jag tittade på 2018 och då hade jag prisuppgifter från skogsbolag då. Och då fick man 220 kronor per kubikmeter brännved. Så det är en otrolig skillnad. Det är alltså 400 kronors skillnad på de här åren. Och den största skillnaden har ju skett nu bara sista året. Så att det är stor skillnad. Och om man då leker lite också med siffrorna här då som jag har gjort då. Så är det ju faktiskt så att hur mycket mer betalt har jag liksom då fått om jag jämför med de här 220 kronorna? Jo, då har jag alltså fått 25
95 kronor mer nu än vad jag hade fått 2018 då på ett bil och släp med brännved. Alltså det är nästan 25 000 mer. Det är mycket pengar. Och i och med att jag nu då levererade 60,24 kubikmeter brännved till ett pris av 620 kronor så har jag ju med hjälp av en miniräknare såklart räknat ut att jag kommer få 37 348 kronor. 37 348 kronor för ett lass. Plus momsen, men den ser man ju inte röken av ändå. Men det tycker jag är helt fantastiskt. Så att jag tycker att ni verkligen ska ringa runt och kolla pris när ni säljer brännved. Och även när ni säljer timmer såklart. För att det händer ju saker nu hela tiden. Marknaden går uppåt för oss skogsägare. Så ha koll på priserna. Fråga är mitt råd. Och även häng med på den här Skogsfredag-podden från Skogsforum. Där får man jättemycket matnyttig information som hjälper oss skogsägare. Annars har vi ju liksom många som vi får information ifrån, men oftast har ju de ett eget intresse av den informationen de ger. Men på Skogsforum och Skogsfredag så tittar de för oss skogsägares perspektiv och det tycker jag är jättebra. Så nu tackar jag för mig ifrån skogen här och så syns vi vid ett senare tillfälle. Jag hoppas ni gillar och prenumererar på kanalen så får ni mer tips och idéer ifrån mig här. Tack så jättemycket. Hej!